Och du Lars, som Jömsis nu kommer upp i tuff. Fy fan vad skitigt det är på stora vägen. Det runkar allt möjligt. Och det... Sen ligger det sådana här tuber. Snifftuber. Näsa läcker. 9-10 grader, det är skönväder. Jag har släppt på med overallen som jag aldrig kommer ur. Vet. Jag måste göra någonting med overallen. Tänka lite så jag kan... Kliva ur overallen. Sätta fast den någonstans, bygga armarna, sen kan man gå. Förstår du Lars? Skruvstäd är lite... Det är svårt att sätta armarna bak på skruvstäd, men man ska ha någonstans klammer. Jag har ju de här klammerna som är starka. Och sen ett snöre på bägge armarna. Sen går ju. Sätta fast den någonstans med snöre, jag ska tänka lite. Men det är snart slut på säsongen också. Men det var man fryser inte om man åker med overall. Nu fryser man lite. Jag blåser igenom brallorna. Men vad fan, man måste ju tåla lite. Måste ju tåla lite alltså. Annars är det inget bra. Då blir man ju... Måste få lite fryst. Och sen kall luft också. Men det är inte kallt nu. Det är ju... När det är sådär nollgradigt och det är ett helvete när det blåser. Nu regnar det lite, men det gör inget. Jag hinner inte bli blöt. Jag har regnrock med mig i väskan där. En sådär oljerock, en gammal hedlig. Riktig regnrock, ingen jävla skit. Och sen har jag sån där som man kan sätta på också som är... Det är nog... Det är en overall fan, det är papper nästan. Det är en annat, det är stengångs. Det finns sådana kläder fort, jag snackade om kläder förut. För det ring P1 och tänkte jag på vad fan har jag för grejer. Det finns ju papperskläder man kan ha engångs. Och de sa ju också det här med PFAS, det fanns i tetrapacken också, det finns i allting. I all plats finns det PFAS. Så det är inte bara det jävla skummet. Det går inte att förbjuda, vet du. Det är kört. Fast blir bakuliten med för. Det är bara att stöpa i sig, vet du. Konservburkarna trodde man. Ja, det var bly i dem förut. Man lödde med blyad grej. Tätade med bly. Det var inte så lyckat. Sen när jag blyade bensinen och man bodde under Essingeleden, vet du, då fick man bly i sig så det räcker blir över. Hört man blyad. Ja, för fan, man ska tåla lite. Helvetes jävlar. Man ska inte bli så gammal, Lars. Det är det som är meningen. Kvinnorna börjar gå i kapp nu. Det är bara 3 år emellan nu. 3 år, som sagt. Jag vet inte om de mäter med... Det är väl sådana som, alltså, det är väl klassen, de mäter ju på dem. Gamla billackerare, busslackerare och sånt där, de åker ju på massa jävla konstiga grejer. Som växer på dem. Det är så mycket kolväten i branschen, man tvättar i kolväten med. Det är sant. Men det har väl lämnat... Om alla akademiker och skitjobbarna görs i andra länder, va? Ja, det stämmer inte i alla fall. Det är som de där tapeterna i England för. De gröna tapeterna, då tog ju död på folk, vet du. Arsenik i färgen. Och de undrar, vad fan kommer det där skiten ifrån att de dör? De bemedlade dog, vet du. Då var det kaos. Det var tapeterna som... Annat om torparna går bort, de har inga tapeter på väggarna. Det hänger ju upp gamla tidningar istället, det duger. Som ett fördrag. Så funkar det. Tar stampade jordgolven. Sen inga skorstenar, vet du. Och svedjefinnarna, rågfinnarna från Savolax. De bodde i Värmland och i Norge. Då lättar man skallar på, vet du. Men de klarade sig ute med rågen i skogen, de svedjebrukade. Sen fick de väl åka in i härren och bli knäktar.
karoriner antagligen. Tvångsrekrytering säger det. Du ska bara vara med där. Du ska inte säga att du inte vill vara med. För ja, för kung och fosterland. Fast som blev du utanförskap. Det har man gjort, det har jag också gjort nu i många år. Jag skiter i vilket. Ja, men jag har ju pension. Ja, men det är ju, det är väl det svara dön i alla fall. Är det inte det? Nu ska du börja ta oss tulla på den med antagligen. Fas 4. Ska beskattas. Ja, de ska ju sänka skatterna för de där som har 50 000 och lite däröver. De ska ju ha mer pengar, vet du. För de inte, annars går inte de till arbetena. De jobbar ju inte annars. Det är så det är tänkt. Och vart börjarna de här som inte ens redovisar. Det går att leva på aktiekapital bara, men det är skatt på försäljning av aktier med, men de trixar det på några jävla vänster, så det går också. Man vill inte ha någon lön, man kan leva på aktiekapital nämligen. Men det är ju, det är skatt på de aktierna med. Jag vet inte hur de kringgår det, men det vet ju revisorerna på bankerna hur man gör. Det var något nytt här också, man, den fastighetsskatten som kommer alltid om man säljer sin fastighet. Det går att trixa också nu. Det går ju rykten om det att man ska kunna, om man har företag så ska man kunna trixa bort den också. Vinstskatten då. När man säljer sitt lott så här i Säte. De kan det där, vet du. Allmåget däremot, han, det går inte, vet du. Skriker de att det. Och den allmänna sjukförsäkringen, den är så jävla dyr nu, säger de. Den gick ju vinst förut. Då ska den bort med. Ska bli lite over there, som är over there. Paradiset på jorden, Kalifornien. Den världens femte ekonomi, säger de. Men det är inte det heller, alltså. Världens femte ekonomi. Det kostar att hinduerna, indierna, tjänar mest i USA. Som grupp. Så kommer taiwaneserna, så kommer kineserna. Det är konstigt. Är de duktigare? De måste vara duktigare än de här vitskallarna som kommer från Tyskland och England. Och Sverige. Det är skumt. Ja, det är mycket som är invandrare, alltså, som är de grupperna. Ska man kolla i, kan man kolla i Sverige med nu kanske? Det är inte säkert. De som var här sen Axel Oxenstierna ligger i topp heller. Det är fan vet. Det kan man inte kolla i Sverige riktigt, för det är inte samma. I USA är en annan grej. Där har de Mark Twain-tiderna är kvar ännu. Jag ska vara 1 miljon svenskar i USA då. Men Kanada är också många svenskar, men det räknas som ett annat land. Och sen har vi Sydamerika, träbaronerna. De åkte dit, där fanns gummi kom ju, det var ju jävla viktigt, gummi vet du. Och H.C. Adamsons gummi kom ju, men det var ju gummi till allting ett tag. Tappade trän. Korkbaronen, han kom ju till, han bodde ju i Harpsund. Korkbaronen, han är svensk, han, korkekarna från Spanien och Portugal. Han importerade kork. Han var rik. Men det var någon som, det var ungefär som Mona Tumbas gubbe, vet du. Han var en slags importör av mattor. Sen hade de sådana maskeradbalar på 60-70-talet i Stockholm, vet du, finfolket. Han var ju till och med i Kina 1949 när det var kulturrevolution och köpte grejer. Då ägde han väl ett rederi också antagligen. Han var från Sof, Bulgarien. Sen kommer det till att han var jude också. Han var troende, alltså. Han trodde på Mosebok. Något annat är det väl inte, när man, det är en tro bara. Och jag kommer underfund med. Levi Petri
Och frikyrkorna, de driver väl både Mosebok och Nya testamentet, tror jag. Men Koranen kan de inte med. Fast det, de där tre böckerna, de har ju liksom ett samspel, för det pågår ju på samma ställe. Till och från. Mekka, Medina, Jerusalem. Ja, jag skiter i vilket. Väinämöinen, han var stor i Karelen. Det var Topelius som skrev om Väinämöinen och sju bröder. Säg inte med väljexia, vet du. De har till och med Rune och Runsång där borta i Karelen. Nordkarelen. Rune och Laulo, ja. Ett av Elias Topelius, han var skriftlärd. Han var inte präst, han åkte runt och satte på alla. Så det var en massa nya som lestadianerna gjorde. Prästerna där, de drog runt och predikade. Sen gick det 9 månader, så kom det en massa präst. Ja, det kom en massa ungar där i obygden. De spred sin säd, vet du. Jo, det var riktiga herrar. Pastorer. Och de är starka politiskt över det. Det är sant. Och i Sverige har de blivit starka med. De till och med håller på med fideikommi här i Sverige. De har ju sådana anhängare, fideikommi-anhängare. Har de ju lyckats med. Pintorp. Pintorp har frua. Hon spökar igen i Pintorp. Olu. Akta dig för Pintorparen. Pintorpa. Jag klarar mig. Jag har aldrig fått förfört mig på de där människorna. Adelsfrälse så kallat. De gömde sig på 70-talet, vet du. De hade så jävla kallt i sina jävla lägenheter då. Så de bodde väl i Schweiz då. De hade bara de slått här i sätena som någon slags avdrags... Ja, de hade skogsvården. Och jakten. De spred ju... Till och med vildsvinna tror jag de spred också antagligen. De smet ju från Tullgarn, 6 stycken. De finns överallt nu, men... Nu ska de ju bort igen, säger de. För att... De här som har tamgrisar, vet du, de är livrädda för det ska komma in... Sjukdomar i deras besättningar, vet du. Det kostar ju pengar då, vet du. Det är så smittsam. Det är så dyrt att... Hålla den där pesten börte. Och jakten då, när man har vildsvin som har sjukpestsjukdomar. Och sen ska man ut och skjuta björn också. Och varg och sånt där på samma ställe. Det vill sig inte, det låter sig inte göras. Då kan man sprida pesten nämligen. Och om man demonterar också till människor, då blir det en riktig jävla cirkus. Då hjälper det inte med covid-19-vaccin heller innan. Det blir väl någon cirkus då. Det är sant. Astra. Det är väl dags att ta hem Astra igen och köpa tillbaka Astra till Sverige. På kasinot. Om det går väl inte. Det är svårt att köpa tillbaka sådana företag. Men man har ju tillverkningen. Lite tillverkning i Södertälje har de väl. Sen är det väl Indien de har. De kan inte tillverka mediciner i Sverige för att det blir så mycket utsläpp och skit. Det går igenom reningsverkena. Så det blir väl Bhopal i Indien. Eller Bangladesh eller något sånt där. Där man kan hålla på så mycket som helst och bara släppa ut skiten sen. Det är samma med penicillin. Antibiotika. Jag känner till det, jag kollade upp det där lite grann. Jag var ju emot det där, det bästa boken, jag läste den på 70-talet redan. Och läkarna var köpta av Bayer och Hoffmann Roche. De fick alltså resor, lyxresor, för att om de sålde de här läkemedlen som de kom med hela tiden. Och det var ju helt i Sverige också. Business as usual. Det stod till och med det bästa. Det var sån här... Ungefär som man hade förut gå för handlaren och pocketbooken. Men det var ju serie... Eva Lo Johansson och...
Svenskarna läste lite mer för. Det kom väl ut en pocketbok i veckan när det var 14 dag. Vi skulle läsa om vår egna historia, nämligen. Det är sant. Hör ni? Sångsvanar, va? Nej, det kan vara kanadés. Det kan vara traner också. Han har huggit undan här nu. Det var vatten här också förut. Det är gammal sjöbotten alltihopa här egentligen. Även den här vägen. Det var länge sedan kanske. När man ser de här stenrösorna vad de har jobbat, vet du, för att få den skiten. Innan de hade traktorer. Häst. Ja, starka människor, vet du. De var inte så gamla heller. På den tiden. De tugga tobak gjorde grabbarna, vet du. Rökte kritpipa. Ja, det var läge dyrt där med kanske. Men då fick man väl lön. Då fick ju dricks, vet du. Det var ju lön, dricks. Det var en superjävel. Sen fanns det såna här... pokergubbar som lurade av en pengarna också. Man gick med och lirade, vet du. Och... pokergubbar. Det är lite vilda västern även i Sverige, vet du. Salonen. Lönnkrogen. Mikael Lloyd, han har varit med talen där, åkaren. Han har varit med. Steven med Lloyden också. Steven, men det var en bil. Det var en bilsort. Lloyd. Nu står det en stor maskin här uppe. Vad fan håller den på med? Det är en stor sak. Är det skogsmaskin? Jag tyckte det var lastbil. Han är... Jag reser i backen här, men... Han går ju uppe, ja. Sen går den där, han hämtar, ja. Han plockar. Den lastbil. Oj, det... Hjulet åker i, hjulet, ja. Bussbolaget är ju lite, vad fan heter det? EG Trafiken, EG var det. EG. Det går ju fort om de hämtar redan nu, för fan. Då är det efterfrågan på, men det ska väl torka. Jag ska inte såga sen det här om det är något. Det blir väl flis av det. Vad står det? Holmens står det. Holmens board. Holmens paper. Nörköping. Och gått upp och gått och bara glaner och glaner, vet du, Holmens. Väiskan jobbar väl för fan i Holmens. Hallikainen, han var ju där i några veckor till och från ibland. Eller jobbar han i vårdfabriken i Skärblacka, vet du. Varför gjorde de i Skärblacka papper? Vad är det? Lokospapir, vad gör de där någonstans? Lokospapir. Väiskan, jag var ju där och han var ingenjör. Nej nu. Han var i Norrköping på något papper. Det finns ju tre stycken där, för fan. Det luktar skit alltid i Norrköping. Det var ungefär som i Norrsundet förut. Och Valkeakoske luktar skit, vet du. Det luktar luktpata. Det var väl... Var det inte Valkeakoske och... Nej, det var Norrsundet. Och sen var det Klimjärvi och sen var det... Det var väl Wallenbergarna som bommade igen. Det var för gamla grejer. Flytta väl. Ja, de slog igen ett. Ja, sen kom de in i Ryssland också. IKEA håller på nu. Men annat, vad fan håller de på med? Och i Norge. IKEA håller på i Norge. Med vindkraft. Ja, för fan, det är IKEA. Det... Jag körde väl lite det där en gång i tiden också. Det är tyst om det. Bundesdeutschland. Här ska vi se, Amulet i Jyllandsposten. Det är inte Skribstedt det här är en annan kartell. Har de varit här ute och kört också? Jaha, de plockar. De plockar.
om det blir business, om det blir några vinster på det här, då måste det väl bli det i timmer. I timmer, som sagt. Jag går och mäta lite, hur mycket timmer det är. Sen det andra är väl också värdefullt. Flis, värmeverkena, kommunerna, de pyntar väl. Det är väl per ton. Och grotet är också, de körde en gång i tiden i Kattås kommun och köpte ju sina kärnor från rivkärnor och grejer till värmeverket. I Italien och så. Det är bra värme i olivkärnorna, vet du. Jävlar, det är där fina grillelda. Den här vägen är inte bra nu, helt klart. Den har blivit liksom... Den där stenen gillar jag inte heller. Alltså, det går inte att hyra en bobcat och lyfta den där stenen. Men däremot dynamitgubbar. Fan. Så gräva lite sida, men det är svårt. Man måste kunna få den där stenen att gå sönder. Då måste man ju borra in. Så det är dynamit, men dynamit är alltid bra. Det kan man blanda själv om man vill. Alltså. Eller också kan man köpa... Man köper det här, blåkorn, sen gör man en tändhatt av olja. Man blandar blåkorn och olja, ja. Det är rapsolja. Sen en tändhatt, så smäller det. Men det får man inte göra själv, säger de, jag vet inte. Det finns det någon som kan. Skanska hade ju någon sån, han... Leffe Sprängaren, han kunde det där. Han har ju nitro i sin säng också, han var ju beroende av nitro. Han blir det, nitro i sin, han blir beroende. Sådär. Åh, jag fryser om fingrarna. Fingret som filmar, han filmar inte längre förresten, den jävla kameran. Han har blivit stor bilden.